All right, sätter vi igång igen. Så när W är en linjär transform av X, så är det enkelt att räkna ut CDF eller PDF för W. Med det så är det egentligen inga stora problem att räkna ut PDF:en för W om man nu är intresserad av detta. Utöver detta så kan man också tänka oss att man kan visa att vissa familjer utav PDF:er behåller att W har samma fördelning som X fast med andra parametrar. Så det där var en lång och jättekonstig inledning till det här då. Men säg att vi har följande väldigt enkla samband mellan stora X och stora W. Vi bara multiplicerar stora X med en konstant A där A är större än 0. Okay? Man kan tänka sig så här att vi kanske byter enhet. Vi mäter X i volt och så vill vi ha W i millivolt eller någonting sånt. Va? Så att då har vi någon skalfaktor här framför. Så. Om nu X råkar vara en uniform stokastisk variabel, då är W också uniform, visar det sig. Och det kanske inte är så konstigt, för att om man tänker sig att utfallen, om vi har utfall för en uniform variabel, vi får ha några gränser här, säg från minus 1 till 3 eller någonting sådär, så har vi lite utfall här liksom sådär, så. Liksom lite spritt så här, ungefär så. Och det här är för X. Och sen så om vi då skulle rita den här för W, utfallen för W. Så blir det ju helt enkelt så att man tar de här utfallen och sen så multiplicerar man dem med A. Så blir det nya utfall här nere då. Så det har vi det utfallet mappas på ett utfall där. Det där mappas där, den där mappas där och den mappas där och sen så vidare här liksom. Så att man får liksom en uniform fördelning utav, oj, nu ska vi ha rätt färg här. Man får en uniform fördelning utav utfallen här, fast vi är i nya gränser helt enkelt. Att minus ett här mappas på då måste vi hitta på något A-värde här då. Så att säga att W är lika med ska vi säga 2x då, eller någonting. Då blir ju minus 1 mappas då på minus 2. Minus 2. Och 3 mappas på vad då? Jo, det mappas på 6, va? Så. Sådär. Så att det är inte så svårt att se det. Och med samma logik eller stoppa in i ekvationerna så ser man att en exponential, om x är exponential med parameter lambda, så är W exponential lambda delat med A. Okay, inte multiplicerat, delat med A här. Och x, om det är Erlang som är en summa av exponentialer, så blir W också Erlang summa av exponentialer fast med en annan parameter lambda genom A. Och om X är gaussisk så är W också gaussisk. Och det här är inte så svårt. Så att om vi har en gauss-PDF här och PDFen för W är 1 genom absolut beloppet för A. PDFen för X, W genom A. Så bara stoppar vi in det här uppe i det uttrycket så får vi ett uttryck som ser på det här sättet. Och det kan man enkelt massera om så att vi ser att det är en ny gauss-klocka. Fast med nya parametrar, ett nytt medelvärde som är A gånger my och en ny varians som är A gånger ny standardavvikelse som är A gånger sigma. Eller variansen är A kvadrat gånger variansen för X. Ja, all right. Men om vi nu ska gå ifrån det enkla fallet när vi hade en linjär transform mellan X och Y, det vill säga att G här är en linjär transform och säga att G är en generell icke-linjär transform. Kanske ser ut på det här sättet då, eller på något sätt.
Finns det något sätt då att vi skulle kunna räkna ut pdf:en för W givet att vi vet pdf:en för X här? Och då får vi följa det receptet som vi pratade om tidigare. Och receptet säger att vi först räknar ut cdf:en för W och sen så tar vi och deriverar. Men vi börjar med cdf:en då. Vad är cdf:en för W? Jo, det är sannolikheten att stora W är mindre än lika något tal lilla W. Det är W-argumentet till cdf:en. Okej, bra. Så ersätter vi W med vad då? Jo, G utav X. Så här får vi pdf, sannolikheten för att G utav X är mindre än W. Och då hävdar jag det att det är den här integralen. Okej, så en integral över pdf:en för X över en specifik region, specifika X. Inte alla X utan specifika X. Nämligen de X, så när vi stoppar in dem i G blir det tal som är mindre eller lika med W. Grafiskt så kan vi se det på följande sätt då. Vi har W på den axeln, eller utfall, alltså lilla W på den axeln och lilla X på den axeln. Och så väljer vi någon punkt på W-axeln här. Låt oss kalla den för W1. Okej? Och sen så tittar vi på den blåa regionen här. Det här är alla W som är mindre eller lika med W1. Okej. Vad är det här bra för? Jo, då försöker vi räkna ut vilka x-värden motsvarar detta. Alltså vilka x-värden stoppar vi in i G så att vi hamnar i det blåa intervallet här på y-axeln, på W-axeln. Ja, men det är enkelt. Vi drar ut W här och sen så hittar vi skärningen med G utav X. Och så hittar vi de delarna utav G utav X som är under skärningen. Då vet vi att alla x-värden där i den regionen mappas genom G utav X till den blå regionen. Okay? Så allting här genom funktionen G mappas in i det blå intervallet. Inte de här x:en som är här och inte x:en som är här. Men här finns det också några x där vi går genom G så hamnar vi i den blåa. Okay? Så de gröna regionerna här är de x som när vi stoppar in dem i G får ett tal som är mindre än W1. Okay. Och vill vi då veta sannolikheten att vi får ett utfall som är mindre än W1 så är det samma sak som sannolikheten att stora x får ett utfall som är i den gröna regionen här. För utfallet för x mappas genom G till ett utfall i W. Var det något sån här klart? Okay. Vi får ett utfall genom stora X. Och hamnar det utfallet i den gröna regionen så får den stokastiska variabeln W ett utfall som ligger i den blåa regionen. Och den blåa regionen är alla W som är mindre än talet W1. All right. Så om man då är intresserad av den här sannolikheten, alltså sannolikheten att stora W är mindre än något generellt tal W, så är det sannolikheten att G utav X är mindre än W, så är sannolikheten att vi hamnar i den gröna regionen, alltså X har ett utfall i den gröna regionen. Och vad är den gröna regionen? Jo, det är mängden av alla X, sådana att när vi stoppar in X i G så får vi ett tal som är mindre än W. Och så integrerar vi upp pdf:en för det. Så är vi klara. All right. Så det var första steget att få cdf:en. Och sen så är det ju bara då att derivera det. Eller bara. Ja. Skulle man i det här läget då applicera integralerna från? Ja, precis. Så den här integralen här över flera intervall som inte nödvändigtvis hänger ihop då. Så det är först integrerar man över den pdf:en då, inte g, men pdf:en. Och sen slutar man och sen så börjar man räkna upp. Alltså man har ett antal integraler som man lägger ihop. Det var väl det du frågade efter. Precis, exakt så. Mm. Bra. Gött. Så låt oss göra ett exempel här. Och det här är ju inte så vanligt att vi har till exempel. Vi tänker oss att vi har något x här
som vi vill mäta. Vårt mätinstrument kvadrerar det som kommer in och så får vi ut en mätning i. Okay. Och så vet vi pdf:en för x, men nu skulle vi vilja veta pdf:en för y. Okay. Och så har vi då den här sambandet då, att w är lika med x kvadrat. Så att stora x kommer få något utfall här på lilla x-axeln som kommer mappas genom den här kvadratiska funktionen på ett utfall på w-axeln. Då. Så att och vad är vi skulle vilja veta, vad är cd? Okej, okay. Ska det vara w här då för att vara konsistent. Och så vill vi veta, vad är pdf:en för w? Och då börjar vi med att räkna ut cdf:en för w. Och per definition så är det sannolikheten att stora w är mindre än argumentet till cdf:en. Så vi har lilla w här, okay, och vi har stora w där. Bra. Det här är ju samma sak som att säga att vi är intresserade av sannolikheten att x i kvadrat har ett utfall som är mindre än lilla w. Okay. Nu kommer det trixiga här. Vad vi vill göra då, det är att jobba med det här uttrycket så att vi kan uttrycka det här i pdf:en eller cdf:en eller någonting som har att göra med x. Då. Men vi x kvadrat blir för jobbigt här, så vad vi kan göra här, det är att inse då att att x kvadrat är mindre än lilla w, det här är lilla w, är ju samma sak som att säga att x ligger är mindre eller lika med roten ur w eller större eller lika med minus roten ur w. Om w ska vara mindre än w1 så ska x ligga från minus roten ur w1 till roten ur w1. Okay. Vilket utfall här i den gröna regionen här blir ett utfall i den blåa regionen. Okay. All right. Och nu är vi i princip färdiga här då. Oj, så. För det här, det som står här, kan vi antingen skriva som skillnad mellan två cdf:er för x, eller så kan vi ta det i integralform över pdf:en. Så vad vi ska integrera är ju då pdf:en för x. Då. Och det trixiga är då att hitta rätt region här. För vilka utfall ska vi beräkna sannolikheten för? Jo, vi ska räkna ut det för det här, den regionen. Eller om vi tittar på i det här, alltså för den gröna regionen här. Det vill säga de x som går från minus w1 till w1. Okej, okay. Så det här blir helt enkelt bara minus roten ur w1. Ja, nu stod det w här då. Så. Okej. Okay. Så återigen, ute efter cdf:en för stora w. Definitionen på cdf:en ersätter stora w med vad det är i x, alltså funktionen av x, i det här fallet x kvadrat. Masserar den här olikheten tills vi får den på en bekväm form. Och det är det som är trixet då. Det är olika för olika funktioner. Men i det här fallet så var det ganska enkelt. Att alla x kvadrat som är mindre än w, det betyder att x utan kvadrat måste ligga mellan minus roten till roten. Okay. Och när vi väl är på det så vet jag, aha, men det här är en händelse som jag kan räkna ut sannolikheten för med hjälp av pdf:en genom att integrera över den regionen. Och så är vi klara. Och nu är det bara algebran som är kvar här då. Så jag går inte igenom detaljerna för räkningarna för att de är inte i sig så viktiga då. Så att det är bara att hålla ordning på saker och ting här. Så att om vi har en pdf som ser ut på det här sättet, uniform mellan minus 1 och 3, höjden fjärdedel då, med andra ord, för det ska integrera till 1. Så om roten i w lägger mellan 0 och 1, så betyder det att det gröna intervallet ryms inom stödet för den här funktionen. Alltså stödet, det betyder de x-värden så att funktionen är nollskild. Så den kommer ligga här. Här då. Och då är det bara att integrera upp och så får vi den där arean
Och det blir det här då. Inget svårt. Sen när W är större än 1 men mindre än 3, då får vi ett intervall där vi ligger utanför PDF:en. Så när vi integrerar här så får vi den här arean. Då. Inte från minus W till W, då får man ett annat uttryck bara. Men det är bara integraler, liksom. Inga konstigheter egentligen. Och gör man det då för alla intervall så får man någonting som ser ut på det här sättet. Inte så intressant exakt hur det ser ut, men det är det blir. Och här har vi då CDF:en. Hur får vi PDF:en? Derivera. Vi deriverar med avseende på W. Och här har vi uttryck i W. Ja, det är roten i W som dyker upp. Så deriverar vi det så får vi de här uttrycken. Inga konstigheter egentligen. Och ritar vi upp det så ser det ut på det här sättet då. Så här ser PDF:en ut för W. Som är alltså kvadraten utav en uniformt fördelad stokastisk variabel som ligger från minus 1 till 3. Och det här var inte uppenbart att det skulle se ut på det här sättet när vi började då. Men det är bara tummen i spåret och räkna ut. Och det är inte alltid att de här integralerna är lätta att räkna ut. Men i princip så kan vi följa det här spåret då. Okej, frågor? All right. När vi gör såna här saker, att vi har någonting på så här. Vi har något fenomen som vi skulle vilja säga någonting om och vi mäter det genom en funktion g. Det är ju typ en, det kan finnas annat setup när man har x och y relaterat med en funktion, men det här kan vi ju tänka oss då. X är någonting som vi skulle vilja mäta. Vi har ett mätinstrument som producerar en mätpunkt. Okay. Vi sa tidigare här att om x är en kontinuerlig stokastisk variabel och g har, är sådan att y är också en kontinuerlig stokastisk variabel, då kunde vi använda oss av de här sakerna som vi gjorde tidigare. Men nu ska vi titta på fallet när g är så att x är kontinuerlig och y är diskret. Hur skulle vi kunna få till det? Innan vi ser nästa bild. Om ni skulle tänka det här lite. Vad skulle det vara för funktion här som tar någonting som är kontinuerligt och att det blir diskret? Hur skulle en sån funktion se ut? Ja, till exempel. Alltså det blir någonting som är där man kvantiserar in signalen till ett antal nivåer. Så tänk er en AD-omvandlare, analog till digital omvandlare. Det är typiskt G här då. Och det kan också vara någonting som bara, ja precis. En komparator som tar ut tecknet, är det positivt så är det en etta, är det minus så är det en noll. Eller ja, negativt så är det minus etta till exempel då. Så att i det generella fallet, om G är en styckvis konstant funktion, då blir variabeln diskret. Alltså att om x mappas på y där det är konstant och sen kanske en annan konstant. Det kan vara hur många olika sådana här som helst. Men att det alltid är en konstant värde i vissa intervall. Då blir det en utsignalen, en y här. En diskret stokastisk variabel. Och varför då? Jo, för att om vi tittar här så ser vi att utfallen för y kan antingen vara 3 eller 1 i det här fallet. Det är de enda möjliga utfallen. Alltså så är då y en diskret stokastisk variabel. Trots att x kan anta vilket värde som helst på tallinjen här. X är en kontinuerlig stokastisk variabel. Och är vi då intresserade av PMF:en för detta, alltså sannolikheten säger att stora y här är lika med 1. Det är sannolikheten att vi får det här utfallet. Då ser vi att det är sannolikheten för att x får ett utfall som ligger här.
Det vill säga att om x är mindre än 2 så blir y lika med 1. Om x är mindre än 2 så blir y lika med 1. Och det är ju ingenting. Och den här sannolikheten alltså att x är mindre än någonting, det är ju CDF:en. Och någonting stoppar man in i argumentet för CDF. Så här hade vi sannolikheten. PMFs värde är 1. Och i det här fallet, i och med att det fanns bara 2 utfall, så är PMFs värde i 3. 1 minus sannolikheten för PMFen i 1. Man kan räkna på lite andra sätt också. Så var det. Så det är relativt enkelt att räkna ut PMF:en för den diskreta stokastiska variabeln y givet PDF:en för x. Man behöver bara integrera över rätt intervall för att få PMF:en för y. Alltså hade vi haft 3 nivåer så hade vi haft 3 intervall att integrera. 4 nivåer, 4 intervall. Okej. Okay. Och jag menar, det är klart, AD-omvandling gör vi jätteofta i praktiken då. Vi har något analogt fenomen som vi samplar och kvantiserar, så får vi då den diskreta representationen av det. ja, just det, så blir PMF:en till slut, den blir det här då. Två nollskilda värden. Det finns också mixade stokastiska variabler. Och mixade stokastiska variabler har en diskret och en kontinuerlig komponent i sig samtidigt. Det är därför de kallas för mixade. Och det här är typexemplet på en funktion som genererar för ett kontinuerligt insignal eller kontinuerlig input ger både en kontinuerligt utsignal och en diskret bit. Vi vet ju att de här konstanta delarna i G kommer att ge upphov till en diskret komponent, medan när det är liksom mjuk, när det inte är konstant, kommer det ge en kontinuerlig komponent. Okay. Och låt oss titta på detta. Så att, och vad är det här då? Ja, det är ju ingenting annat än säg en förstärkare som bottnar. Där vi har inspänningen här och så har vi utspänningen här. Och så inspänningen följer utspänningen följer inspänningen tills man slår i taket när det inte kan generera, alltså typiskt sett matningsspänningen då för sin krets, eller minus matningsspänningen för sin krets då. Så det här dyker också upp ofta i praktiken då. Och hur kan vi räkna ut den PDF:en för y i det här fallet då? För det första så inser vi följande. Y har en begränsat... vilka utfall kan y ha? Vad är värdemängden för y? Ja, om vi tittar här på y-axeln här så ser vi oavsett vad x är så kommer y att ligga från minus 10 till 10. Det är vi med på, va? Alltså y kan aldrig bli 11. Det finns inget x-värde som producerar 11 i y. Okay. Maximala y-värdet är 10 för att det bottnar här. Minsta värde på y är minus 10. Så y kommer att ligga från minus 10 till 10. Vi vet att utfallen för stora y kommer att ligga där. Okay. Och då kan vi räkna ut CDF:en och då räknar vi ut det i 3 intervall. Vi börjar med att titta på då utfallen är mindre än minus 10, det vill säga ligger utanför värdemängden. Och då vet vi att sannolikheten för det är 0. Om vi skulle titta det grafiskt så är vi intresserade av utfallen som hamnar i den blå regionen här. Det vill säga det är alla yn som är mindre än y1, där y1 är mindre än minus 10. Och vi ser att det finns inget x-värde som genom g kan producera ett y-värde som är mindre än minus 10. Alltså är sannolikheten för den här händelsen att stora y är mindre än minus 10 är 0. Det kan aldrig hända. Okay. Det var bra. Det var
Det var det första. Så att vi vet att y kan aldrig vara mindre än minus 10. Så sannolikheten för att y är lika med mindre än minus 10 är förstås 0. Nästa intervall. Okej, så kan vi börja dra CDF:en här. Så kommer vi fram till 10 här. Vid 10 händer något väldigt intressant. För när vi befinner oss i det gröna intervallet här. Alltså vi tar något y2 som ligger mellan minus 10 och 10. Då vilka x-värden mappas på den gröna regionen här är frågan nu. Och då ser vi här att det är alla x-värden som ligger till vänster om en viss punkt. Okay. Vi får den punkten genom att bara gå... Vi går så här. Så. Ja, det blir lite snett där då. Men alla x-värden som ligger till vänster om den här punkten, den punkten, kommer att mappas genom den blåa funktionen till den gröna regionen. Faktiskt den gröna regionen från minus 10 till den här punkten. Det kommer aldrig hamna här nere då. Okej, men vad är sannolikheten för den gröna regionen här? Ja, det är en väldig massa x här. Nämligen x från minus oändligheten fram till något värde y2. Okej, så sannolikheten för det... alltså CDF för y då är sannolikheten för att x går från minus oändligheten till lilla y som är CDF:en för y. CDF:en för x evaluerad i y. Grafiskt sett så blir det så här. Vi går från vänster och när vi kommer till 10 så gör vi ett hopp upp och så följer vi CDF:en för x tills vi kommer till slutet på intervallet, nämligen vid 10 här. Och vid 10 så händer också något intressant här. När y är större än 10, det vill säga att vi har någon punkt som är över största värdet 10 här. Vilka x-värden mappas på den gula regionen här? Jo, det är hela y-axeln. Hela y-axeln kommer att avbildas på någonting som är mindre än 10. Nu sa jag fel. Hela x-axeln kommer att avbildas genom G på den gula regionen här. Så då plötsligt så hoppar vi upp till sannolikhet 1. All right. Så när man har, för att summera vad vi har lärt oss här nu då. När vi har en sån här funktion som är konstant ett tag. Eller i det här fallet den här kanske typexemplet. Den är konstant för alla värden och sen så är det linjärt liksom stigande och sen så konstant här. Då kommer det hända hopp i CDF:en vid när vi går från konstant till någonting som växer eller förändrar sig. Eller när vi går från någonting som förändrar sig till någonting som är konstant. För plötsligt så får vi in stora delar utav x-axeln i möjliga utfall så kommer det mappas på det. Så att, eller ett annat sätt att säga så här är att vi får 10 här. Det värdet, 10, kan vi få från alla värden på x-axeln som ligger till vänster om 10. Alltså hela x-axeln. Nästan, fram till 10 i alla fall. All right. Och då får vi de här hoppen. Och hoppen här är CDF:ens värde för x i minus 10. Och hoppet börjar i CDF:ens värde vid 10 och slutar vid 1 i det här fallet. All right. Några frågor på den? Det som egentligen är trixet här då, det är att det är många x-utfall som genererar samma utfall y. Okay. Och sannolikheten för alla de här x:en då hamnar i en punkt. Då y är lika med minus 10. Och det är därför som vi går här 0, 0, 0, 0, 0.
När vi kommer till minus 10 så tar vi ett hopp upp för att ta hand om all den sannolikheten som ligger till vänster här. Och sen så är det mjukt och fint när vi är i den här delen av kurvan, så stiger vi upp här så. Och när vi kommer fram till 10 här, när vi går precis fram till 10 och når 10, så plockar vi in alla utfall på x-axeln som ligger till höger här. Så det är väldigt mycket sannolikhet som plötsligt dyker upp här. Och därför så får vi det här hoppet här. Så det här är CDF:en. Är vi intresserade av PDF:en, vad gör vi då? Om vi har CDF:en och vill ha PDF:en, vad gör vi då? Deriverar. Okej. Okay. Så deriverar den här. Vad händer här? Vad är derivatan i av CDF:en vid minus 10? Odefinierad. Men om vi vill fuska, så kan vi använda oss av en deltafunktion. Deltafunktion multiplicerat med stegets höjd här. Så PDF:en här kommer att se ut. Vid minus 10 så får vi en deltafunktion. Och vid 10 så får vi en deltafunktion också. Och de här kommer att, den här kommer att ha det här kommer vara fx utav minus 10. Det är hoppets höjd här. Fx minus 10 gånger en deltafunktion som slår till då y är lika med minus 10. Så här kommer det stå y minus minus 10. Så. Det är den deltafunktionen. Den här deltafunktionen här, vad blir den då? Jo, den blir 1 minus fx 10. Det är hoppet på hoppet här är 1 minus fx 10. Det är det hoppet som vi har här. Och så slår den till då y är lika med 10. Det vill säga argumentet för deltafunktionen ska vara y lika med minus 10. Då y är lika med 10 så blir argumentet 0. Då slår deltafunktionen till. Och däremellan så får vi någon PDF som, jag vet inte 17 hur det ser ut, men det kommer se ut på något sätt då. Som bara är derivatan utav den här gröna linjen. Okay. Så trixet med mixade stokastiska variabler är att om man tittar på PDF:en så kommer vi ha deltafunktioner. Tittar vi på CDF:en så kommer vi ha de här hoppen. Okay. Det är det som är signifikant för en mixad stokastisk variabel. Och så kommer vi ha vissa intervaller i en mjukt stigande kurva. All right. Och återigen, de här dyker upp då när man har förstärkare som bottnar eller andra såna typer av mätinstrument. Eller andra möjliga eller liksom setups också. Okej, okay. Några frågor? Nej. All right, då fortsätter vi. Funktioner utav två kontinuerliga stokastiska variabler. Vi kommer ihåg att CDF:en för W som är en funktion utav G, en funktion G utav en stokastisk variabel X, då kan vi hitta CDF:en för W genom att bara integrera över en lämplig region. Alltså vi integrerar PDF:en för X som är invariabeln över en lämplig region, nämligen alla de x-värdena. Så när vi stoppar in dem i g så får vi ett tal som är mindre än w. Okay. Samma logik gäller för när w är en funktion av två stokastiska variabler x och y. Det vill säga att CDF:en för w är, vi får det genom att integrera PDF:en för x och y, det vill säga den simultana PDF:en, över alla de talpar x, y. Så när vi stoppar in dem i g får vi ett tal som är mindre än w. Enda skillnaden mellan den där integralen och den integralen är här har vi en invariabel till g. Här har vi två invariabel till g.
Och därför så har vi en dubbelintegral här nere och en enkelintegral här uppe. Alltså det är ju inga cirkelintegraler här. Ska vi genast glömma bort det. Det är vanliga heliga integraler. Okej. Okay. När ska vi vilja använda det här då? Jo, det kan ju också vara så att vi har en situation där två saker, x och y, mixas på något sätt till w. Säg att vi bara lägger ihop dem. Om vi nu vet pdf-en, alltså den simultana pdf-en för x, y, kan vi då räkna ut pdf-en för w? Är frågan nu. Och det kan vi göra. Så låt oss göra det. Det är inte supersvårt. Jag påstår att pdf-en för w är antingen den här integralen eller den integralen. Okay. Så vad har vi här? Vi har en enkel integral över antingen x eller y. Om vi tittar på enkelintegralen på x här, så integrerar vi den simultana pdf-en xy över x, och sen så då y är w minus x. Eller vice versa. Men jag tänker, istället för att säga vad det är, så kan vi ta och härleda detta. Vi börjar med följande bevis då. Att om vi tänker oss att vi har x-axeln här och så har vi y-axeln här. Och så vi hittar en region i xy-planet sådan att då vi stoppar in xy i den här funktionen, så får vi tal som är mindre än w. Och om vi tänker oss likheten här, så att om vi sätter att x plus y ska vara lika med w, då är det en rät linje, eller hur? Vi har x här, y här, så vi kan skriva det som en rät linje. Y är lika med w minus x. En rät linje, den här blåa räta linjen. På alla punkter på den blåa räta linjen, om vi stoppar in det i vår funktion, där är det ju g av x plus y. Alltså, och vår funktion är x plus y, då får vi att x plus y är w. Var ni med på det? Okay. I xy-planet, alla punkter som ligger på den här räta linjen, om vi adderar x och y på det, så får vi det till w. Men vi är inte intresserade av när vi har likhet här, utan vi är intresserade av att veta för vilka xy-par är så att när vi lägger ihop x och y får vi tal som är mindre än w. Då kommer det vara alla talpar som ligger i den blåa regionen här. Eller hur? Alla xy som vi lägger, alla punkter här, vi lägger ihop x och y, så får vi tal som är mindre än w. Och i den vita regionen som är utanför här, om vi lägger ihop x och y, så får vi ett tal som är större än w. Och det här var egentligen hela trixet. Nu har vi identifierat en region i xy-planet som avbildas på w, så att w är mindre än ett givet tal. Okej. Så vad är vi ute efter? Vi är ute efter CDF:en för W evaluerat vid något tal lilla W. Och vad är det här? Jo, det är sannolikheten för att W är mindre än lika med lilla W, som är samma sak som sannolikheten att X plus Y är mindre än lika med W. Okej. Okay. Alla utfall i den blåa regionen kommer leda till ett utfall i W som är kommer leda till ett utfall som är mindre än W. Där W definierar den här linjen. Så att vad vi kan göra här då, det är att integrera detta över den blåa
regionen. Och vad är det vi ska integrera då? Jo, vi ska integrera PDF:en för X och Y. Vi har två stokastiska variabler här. Så det är PDF:en för X, Y. Och sen så, ja, så har vi några talpar här. DX, DY. Och den här dubbelintegralen kan vi börja med. Säg att vi börjar med att integrera över X. Så kan vi börja med att integrera från X från minus oändligheten till oändligheten. Och så integrerar vi y från minus oändligheten tills vi kommer upp till gränsen här. Och gränsen är definierad av det y-värde som är w minus x. Okej, okay, så att vi integrerar x från minus oändligheten till oändligheten. Vi integrerar y från minus oändligheten upp till gränsen som är w minus x. Så vilket x-värde n är på så integrerar vi upp till för alla y från minus oändligheten upp till gränsen. Så. Och så hade vi här då f x y x y dx. Kan vi ta dy dx till exempel. Och så kan vi börja med att integrera den inre delen här. Okej. All right. När vi har CDF:en och vi vill ha PDF:en, vad ska vi göra då? Jag vet att det är en tjatig fråga, jag har ställt den tre gånger idag. Vi deriverar. Okej. Okay. Så vi deriverar CDF:en med avseende på W. Det vill säga i det här fallet D, DW. Och så hade vi den här integralen från X från minus oändligheten till oändligheten. Så hade vi integral från Y från minus oändligheten till W minus X. F, X, Y. X, Y. D, Y. DX. Så. När man tittar på det här så tänker man så här, men hur ska vi lista ut det här då? Det känns ju komplicerat. Men det är det faktiskt inte. Det är egentligen superenkelt. För att vad vi ska derivera här är, det är ingenting i integralen som beror på W. Utan det är bara övergränsen på en av integralerna. Och då blir man glad. För då vet vi att det här är enkelt att derivera. Vi flyttar in den här derivatan här innanför här och deriverar den här inre integralen. Så den yttre integralen låter vi vara. Den går från minus oändligheten till oändligheten utav x. Och så deriverar det som står här inne. Och då är det bara integranden evaluerat i övre gränsen som är derivatan utav integralen. Så allt det här deriverat med avseende på W är f, x, y. Där vi istället för vi integrerar med avseende på y så x blir kvar här. Och istället för y så stoppar vi in den övre gränsen här. W minus x. Right. Om det där kändes konstigt så är det ju här, titta tillbaka i någon envariabelkurs, derivatan utav en integral där integralgränserna beror på den variabeln som vi deriverar med avseende på. Så ser man där. Och vi skulle lika väl kunna ha integrerat åt andra hållet, det vill säga att vi integrerar först över y och sen så har vi en variabelgräns på x och då får man en motsvarande uttryck då. Men vad vi ser här det är att vi får det här uttrycket har vi precis bevisat. Om vi integrerar med avseende på y ytterst så får vi det här uttrycket istället. Så de är symmetriska på det sättet. All right. Ge mig 2 minuter till här. Jag tappade
koll på tiden här då. Om x och y är oberoende så, hör och häpna, så blir den här integralen faltningsintegralen. Wow, fantastiskt. Vi älskar faltning. Right? Så att om x och y är oberoende så kan vi ersätta den här integranden som vi precis har bevisat. Den det är ju då produkten utav pdf:en för x och pdf:en för y. Och då ser vi här att vi får en faltningsintegral. Eller om vi tittar i det uttrycket så får vi också en faltningsintegral. Så faltning är ju symmetrisk på det sättet. Så pdf:en för w lika med x plus y, om x och y är oberoende av varandra, är faltningen mellan pdf:en för x och pdf:en för y. Fantastiskt. Så med den här härliga uppenbarelsen så tänker jag att vi stänger för idag. Så syns vi nästa vecka. Så får ni lycka till, ni som bygger får lycka till. Hoppas att det inte blir snö.